Molly, aiuta, oj, skärmen blev mörk. Oj, jag öppnade något. Nu händer ingenting med den där. Så konstigt. Det ser ut som att den landar, men det gör inte det. Alltså den landar ju här. Nej, men den landar ju ingenting. Den står på 34% fortfarande. En och en halv minut, det händer ju ingenting. Hur länge skulle den här ladda på? 1-2 timmar kanske. Ja, nu ska jag vara full laddning ganska snabbt. Den gick ner. Det funkar jättebra. Man får det Fy här. fan så sjukt vad dålig laddare. Det är så jävla dåligt. Gud vad du Ja, men det spelar ingen